fantastiskt. Vi tar, vi lånar den bara till en bild. De vill låna den. Ja, men det är ju din. Jo, men det får vi göra. De ser likadana ut. Får jag börja ta bild här då? Okej, då tar jag en i taget. Ta en i taget. Jag vill så himla gärna vara med i Rix FM, men jag blev aldrig inbjuden till att vara med i morgonshowen. Inte en enda gång. Jag kanske inte har förstått hur morgonpigg du är, eller är du det? Jag är jättemorgonpigg om Rix FM ringer. Ja, men ge dem en hälsning nu då. Ja, okej. Okay. Får jag komma nu om jag har vunnit ett pris? Och snyggt pris. Var ska du ställa det här hemma? Jag är ju hemligt kär i Titti också, så att det passar väl bra om jag kommer. Det är mycket bra. Var ska du ställa kristallen? Framför Christians priser. Jaha, vad kommer han säga om det? Har du fått någon hälsning från honom ikväll? Ja, det har jag. Vad skriver han eller säger han? Han skriver så fina saker så att du anar inte. Men berätta, hur känns det då? Få bli utnämnd till årets kvinnliga programledare, det är ju stort. Ja, alltså det är så stort och jag vet att det är så här nöje det handlar om och det kanske inte förändrar någonting i världen i stort. Men jag är så glad över det här och att jag fick det här priset där folk har ringt in, lyft telefonluren och ringt in och röstat. Så jag har liksom inget, jag har inget smart att säga om det annat än att jag är så här från botten av mitt hjärta så otroligt glad över det här. Det är mycket känsla just nu när man tittar så här. Ja, eller hur? Jag har över 80 kilo känslor, ska jag börja få berätta. Men du, om du fick helt välja då, att få flytta in hos någon över en natt, vem skulle det vara som du skulle vilja se hur de har det? Åh, oh, gud, måste jag välja en? Du kan välja ett helt lag om du vill. Men... Ja, just det. Hela damlandslaget i fotboll. Nej, men jag skulle jättegärna... Jag är lite nyförälskad i Helena Bergström till exempel. Henne skulle jag jättegärna flytta in hos. Jag skulle ju väldigt gärna flytta in hos Maud Olofsson, Maria Wetterstrand, Mona Sahlin. Några. Kanske hos Titti också. Kanske, om jag får. Men jag måste ju börja med att bli inbjuden. Och ni har ju då snart en liten person som flyttar in hos er, till dig och Christian. Exakt. När är det dags? Det känns farligt nära ut nästan. Ja, nej, det är dags när det är dags, helt enkelt. Hur firar man med en sån här stor mage ikväll då? Då firar man med den här. Evian, vad bra de var som levererar vatten hit till Kristallen. Vad säger du om vinnarna här ikväll då? Det var ju bland annat en kompis i dig som vann. Ja, och jag är så jävla glad. Jag funderade på vad jag skulle göra om hon inte hade vunnit. För det första så är det så här, mitt lyckonummer är 6. Så att jag ringde och röstade på henne 6 gånger precis innan. Och då tänkte jag så här, hon måste vinna. Men om hon inte hade vunnit, då hade jag blivit så jävla sur. Så att jag vet inte vad jag hade gjort. Jag hade bara suttit bara så här. Och det hade blivit så dålig stämning. Vad säger du om Skavlan då? Eller vad säger jag? Skavlan. Nej, men jag tycker Skavlan är bra. Absolut. Han är absolut en värdig vinnare. Men Berg flyttar in, borde ha vunnit. Hur mycket har hon varit i ditt hem egentligen? Hon har varit i mitt hem några gånger. Men hon har aldrig flyttat in hos mig. Utan hon har ju hållit sig mest hos sin man. Men du, sen håller väl du nästan på att flytta ihop med din nya kärlek? Eller hur är det med den saken? Jo, det är så. Vi håller på att leta lägenhet. Och han vill bo i hus, jag vill bo i lägenhet. Så det är en jävla bråk hemma jämt och ständigt. Men det kommer sluta på med att jag vinner, det vet jag. Vad händer annars? I'm the boss of the family. He's just my servant. Sen hörde jag någonstans att du själv kan liksom sia in i framtiden och tänka att när ni väl flyttar ihop, då kommer det inte ta så länge innan det blir en riktig familj, eller? Exakt, och jag vill ju så gärna ha barn. Så vi hoppas att jag får det någon gång i framtiden. Ja. Inom kort alltså. Vi kämpar på det. Berätta också om ditt kommande program här som vi kommer få se dig i höst. Program kommer kanske få en nominering till Kristallen. Man vet ju aldrig. Men det är ett datingprogram och det handlar om tjejer som ska möta snygga killar. Ja. Så enkelt är det. Det låter som att det kommer bli kul. Nej, det kommer faktiskt bli skitkul. Det var en jävligt dålig förklaring, men det är svårt att förklara. Kort och koncist, gå iväg och festa nu. Nu går jag iväg och festar. Hej på er så länge. Kör det. Ja.